Hej, nu är det väl dags för en ny utmaningsvideo, eller vad tycker du? Det här är ju Ludvikas utmaningar och jag gör tre stycken olika utmaningar. Det är både lite jul blandat med lite annat smått och gott. Hoppas att du tycker om videon. Du får jättegärna prenumerera på min kanal om du vill stanna kvar här hos mig. Hej, nu ska vi öppna juni månads utmaningar från Ludvika. Och jag kan länka till de andra videorna under om du vill titta på dem. Men man köper det här kittet för några månader framåt och sedan så får man då utmaningsregler och gör de här utmaningarna med det här kittet som kommer. Så att jag tänkte att vi, för att göra videon så kort som möjligt här i början, så tänker jag att vi hoppar bara rakt in. Okej. Har vi lite blandat. Ska se om jag har fått ut allt. Det har jag. För det första så vann ju jag i, ja, det låter så dumt att jag säger det igen, men jag vann i en av ATC-utmaningarna som de hade. Då drog de mig igen och då vann jag den här fina Exotic Birds från Nelly Choice. Och här då så har den här jättefina fågeln och en tillhörande dice till. Och den här är väldigt stor ändå. Och jag blev jätteglad att jag fick just den här, för att de hade lagt ut bild på en annan fågel som var lite mindre hopkurad. Men den här tyckte jag var så himla vacker. Så jätteglad för det. Tack snälla Ludvika och Hellehag för det. Nu ska vi hoppa in i kittet och se vad de har hittat på för någonting. Tycker ni om de här videorna? Jag hoppas verkligen det. Jag hoppas att jag får till någonting den här månaden. Det vet man ju aldrig. Okej, jag gör som vanligt att jag försöker hålla det så kort som möjligt, men att vi går igenom kittet ordentligt. Vi har först ett litet sånt här minikuvert. Det var ju lite spännande. Det har vi aldrig fått tidigare. Och sen så har vi en stämpel från Marianne Design. Och det står Clear Stamps Border Tiny. Är det fåglar eller vad? Nej, det kanske bara är blommor, va? Vänta, det är lättare att se här. Det är den här som jag har fått, precis. Då ser man liksom undersidan. Det var lite svårt att se just på stämpeln. Jag vet inte vad det här är för typ av blomma. Ni blomexperter vet nog det. Men den var också rätt stor ändå. Okej. Och sen så har vi de här. Blooming Summer Precious Marike. Alltså från Precious Marike. Och här då så har vi några sorts pop-up dice flowers. Vi ser på baksidan om det syns bättre. Det är någon av de här då. Här, PM1054. Det är den här, ja. Men man såg inte så bra där heller. Men det är någon sorts pop-up dice. Och sen så har vi ett slimline-kuvert. Vi har någonting att jobba på. Det ska väl vara till kortet då, antagligen. Sen så har vi ännu ett kort. Så det är tre stycken kort här, verkar det som. Och sen så har vi någon typ av gult cardstock. Som är rätt så tjockt. Och sen så har vi förmarkerat här, så vi ska väl bygga ihop någonting eller vika ihop någonting. En liten kartongaktig bit. Och sen så har vi. Okej, ännu ett kuvert. Nu ska vi se vad de har hittat på den här gången då. Jag tänkte att jag läser direkt ifrån pappret här. Denna gången har vi gjort vad vi kallar en kuvertkavalkad. Vi får se vad ni tycker om temat. Ni får helt enkelt kuvert i olika storlekar att utgå från denna gången. Och det finns även en bonustävling att vinna denna gången med något lite speciellt att få hem som en bonusvinst. Kittet innehåller ett set med kort och kuvert, fyrkantigt med pastellgul kartstock, ett set med 6x8 tums kuvert och kartstock. Observera de mystiska skårorna i kanten. Precis. Vit med craft eller craft med vit. Sen har vi slimkortstocken med tillhörande kuvert i vitt och på slutet ett pyttekuvert till bonustävlingen. Utöver detta har ni fått en slimstämpel med blommor från Marianne. Det finns två olika varianter av denna. Och så har ni fått en pop-up dieblomma från Precious Marike. Denna finns också i två varianter med rundade blad eller spetsiga blad. Det är ändå roligt när vi får lite olika, för då blir ju inte alterna liknande liksom. Dekorationer är fritt att lägga till denna gången och naturligtvis mer papper och allt som kan kallas färg. Utmaning 1 då. Nu var det väldigt mycket kuvert, så jag tänker att vi. Nu måste jag verkligen rada upp det här i huvudet så att jag får det till det. Skapa ett kort, den gula stommen och fyrkantiga kuvertet ni fått med i paketet. Så alltså den här och den här då. Här ska ni bygga ett
pop-up-motiv med hjälp av Dyson ni fått i paketet. De här pop-up-blommorna. När kortet är klart vill vi att ni ska kunna vika upp det så att det står av sig själv, en typ av staflikort. Detta är den klurigaste uppgiften denna gången. Är du osäker hur man gör så ta hjälp av Google eller kika in på Marias blogginlägg där hon visar denna dig förut. Ett tips från oss är att prova stansa i kopieringspapper först så du ser hur det blir. När du fått ihop själva basen till ett kort som kan fällas upp kan du dekorera helt efter eget tyck och smak. Lycka till! Okej, så här har vi de här grejerna att luta oss emot och vi ska alltså göra någon typ av staflikort med det här. Spännande. Sen har vi utmaning 2 och då är det en färgutmaning. Färgutmaning slimline i vitt och lila. Använd slimline-sättet med kort och kuvert. Som sagt, mycket kuvert här. Och använd stämpeln med de fina blommorna på framsidan. Måla motivet med vattenfärger, distresser eller tri-blend-pennor med mer. Lägg till papper och dekorationer för att göra flera lager på framsidan. Dekorera hur du vill. Allt måste inte vara vitt och lila, men det ska vara det övergripande intrycket av kortet. Okej, ett slimline-kort i vitt och lila. Och man ska använda stämpeln då på det här. Och använda någon typ av vattenfärg eller hur man nu vill måla in det då. Och sen har vi då bonus. Nej, det har vi inte alls. Vi har utmaning 3 också. Kort och kuvert i 6x8 tums format med mystiska skåror. Det var de här, ja. Förvikning i kanterna. Ja, här tänkte vi lämna helt öppet förutom att det måste vara ett julkort. Oj! Vikningarna i sidorna på kortet kan man ignorera om man vill. Man kan utnyttja dem smart för att få ett kort som står av sig själv. Eller för att bygga ett skakort, chokladkort, presentaskort med mer. Här kan man göra det enkelt för sig eller väldigt avancerat. Hälften av er fick ett craftkuvert med vit kortbas. Och hälften fick ett vitt kuvert med craftkortbas. Och det är väl det jag har fått då. Ett vitt kuvert med craftkortbas. Okej. Så här är också väldigt sådär att man får välja lite själv. Det är ganska öppet. Ja, det blir verkligen att fundera på vad man ska hitta på för någonting. Och sen ska vi se den här mini-mini-kuvertet då. Här använder ni det lilla kuvertet och gör ett minikort. Temat ska vara omtanke. Tänk dig att du skickar detta kortet i en blomma till någon du bryr dig om. Det ska vara en fin framsida med dekorationer och på baksidan ska det finnas en fin text. Spännande hörni. Men för att videon inte ska bli allt för lång så tänker jag att jag tar mig en funderare, men vi ses om en sekund. Och här så skulle vi göra ett staflikort och jag valde att göra ett runt sådant. Så jag tog fram mina runda dice och sedan så mätte jag så här så att jag visste att det skulle rymmas 2 stycken när jag viker ihop pappret. Och sen så kollade jag också så att den tredje rymtes, för jag kom på en liten idé där. Att jag ville ha samma papper på själva dekorering, den dekorerade sidan. Sedan så kan man använda en bone folder och bara trycka till lite lätt. Och här visar jag då hur jag gör. För här vill jag ju att de här cirklarna ska sitta ihop. Och jag kommer att visa alldeles strax lite närmare här. Så att ni ser att det glipar lite. Och det gör man ju då för att de ska kunna fästa i varandra så att man får liksom som en rund kortbas. Annars så blir det ju 2 cirklar som blir utskurna. Och där hade vi lite besök av Milo också. Han är alltid med när jag pysslar. Här ser ni alldeles strax vad det är jag menar när jag får upp den här. Här, när man då har den här lilla glipan så blir det ju så att de här cirklarna inte skärs ut en och en, utan de sitter ihop. Sedan så tar jag och viker in ena cirkeln så här. Och sedan så använder jag också min bone folder för att det ska bli en bra vikning helt enkelt. Och man kan säga att här har vi min färdiga kortbas till det här staflikortet. Och det blir inte enklare än så här helt enkelt. Ni ser den här andra cirkeln där till höger. Den har jag tänkt dekorera nu. Och då använder jag det här paperpadet eller pappret då från Studio Light. Med härliga gula toner. Och jag tänkte att jag använder den här pop-up flower Dyson så här. Så att det blev som mitt stopp. Så det använder jag då på undersidan. Och det jag gjorde var att ta en mindre cirkel och sedan så skar jag ut den i mönsterpappret som jag ville ha. Och sedan så la jag då den här pop-up dajen och skar ut den delen. Och då blev det så här. Så vill man så kan man ju använda den här pop-up dajen på till exempel ett vanligt fyrkantigt kort eller sådär. Och dekorera det liksom som en blomma.
Men i det här fallet så vill jag ju dekorera det så att det blev mitt stopp. Annars så kan man ju ha andra dekorationer ned till som gör att kortet kan stå upp. Och här så ser ni också att jag tog samma cirkel och gjorde en dekorerad sida. Sedan så hade jag vunnit den här fågeln med tillhörande dice, vilket gjorde mig jätteglad. Så att jag tänkte att den ska vi absolut använda här. Och jag använder Memento Tuxedo Black och stämplar mitt motiv med för att jag ska förelägga med mina copies. Och den här stämpeln från Helly Hake var ganska rolig ändå, för ni ser att det är som en platta runt om. Och sådana stämplar har jag aldrig använt tidigare, utan jag är van att, vad ska man säga, att motivet redan är utskuret. Men det fungerade jättebra att använda den här. Sedan så är det ju perfekt att ha en tillhörande dice som man lätt bara kan skära ut, för att den här hade ju en del detaljer. Och som ni ser så är den här fågeln alldeles för lång, så att jag kommer att klippa av stjärtfjädrarna. Det är så illa. Nej, men jag tänkte att om jag klipper av stjärtfjädrarna så då kommer det att rymmas bra på mitt kort. Och sedan så går jag bara på med lite vit gelpenna som sista highlight och detaljer på fågeln. Och där ryker stjärtfjädrarna, men som sagt, vill man ha den här lång så kan man ju absolut ha det. Sedan så började jag dekorera min framsida och jag tänkte att fågeln skulle få stå liksom i centrum. Och sedan så valde jag de här färdiga ephemeran från Mintey. Ni vet vid det här laget att jag älskar Mintey. Och kolla in de här flamingosarna, rosa och gula toner, och den här heter Vacation. Och jag ville verkligen att mitt kort skulle symbolisera liksom semester, glädje, soligt och lite sådär. Det var därför jag valde den här gula färgen. Och som vanligt så inkade jag in mina kanter och här valde jag Vintage Photo för att jag skulle matta av den gula färgen lite grann, få en liten vintage feeling, men ändå att den här gula färgen skulle poppa. Och som jag säger, jag gör det nästan på varenda projekt jag gör för att jag tycker att det blir markerade kanter och det blir extra snyggt helt enkelt. Och Vintage Photo är verkligen en sån här to-go-färg, jag tycker att den fungerar till det mesta. Sen så tog jag bara mitt lanfanlim och limmade fast min underdel. Jag kallar det här min underdel. Som ni ser också så har jag klippt den lite i överkanten för att det skulle vara lätt att vika in det. Den dekorerade biten använde jag de här foamduttarna på. För att jag tänker att då blir det lite mer höjd och lite mer 3D-effekt på kortet. Även fast det är ganska platt i sig. Och sedan så började jag dekorera med de här ephemeran, och det är ju det som är så smidigt med såna här färdiga dekorationer, att man bara kan limma dem på plats. Och som jag sa tidigare så ville jag att det skulle vara lite semesterfeeling här, så därför så tyckte jag att den här drinken och de här hjärtarna skulle passa, och den här exotiska fågeln, och den sätter jag också på 3D-kuddar så att den kommer upp lite. Och vad tycker du i kommentarerna? Blev det ett semesterfeeling på det här kortet eller inte? Den här drinken ser ju väldigt god ut i alla fall, tycker jag. Att den ser läskande ut. Sedan så limmar man på undersidan av den här vikta cirkeln. Och då är det viktigt att man inte går högre än det som jag visade. För att det sedan ska kunna stå så här. Och det är ju lite roligt med ett stafflikort, eftersom mottagaren kan ju öppna och läsa kortet. Och sedan så kan den välja att stänga igen det och lägga undan det. Men det kan också stå framme på en hylla eller i ett vitrinskåp eller vad som helst. Och jag tänker att det är faktiskt lite extra kul att göra ett stafflikort som någon som kanske vill ha det framme kan ha det framme. Utan att det ramlar omkull och sådär. Utan att det är meningen att det ska stå upp. Och sedan i mitten så gör jag min, vad ska man säga, kan man kalla det meddelanderuta. Och den viker jag i mitten så att det blir lätt att vika ihop kortet sen. Och här i kan man då skriva vem det är ifrån och sin hälsning. Och då börjar mitt kort bli klart, hörni. Vad tycker ni om det här? Det är ju väldigt litet, så att jag tyckte att det blev litet men naggande gott faktiskt. Det passar perfekt i handen som ni ser där. Och som sagt, vill man då skicka det i ett kuvert så kan man göra det genom att vika ihop det. Och annars kan det stå upp. Och jag tyckte att det blev roligt också att använda den här pop-up-delen som sitt stopp. Istället för att bara dekorera det som en blomma. Så det var första utmaningen, hörni. Nu är det dags att grabba tag i andra utmaningen. Och nästa utmaning var ju då att göra det här kortet med blomstämpeln. Och det skulle gå i lila. Mestadels lila, men det fick också vara med andra färger. Och då fick vi ju den här färdiga kortbasen. Och sedan så har jag använt de här dicen från Design 5. Och de här dice-sättet, det fick vi i ett tidigare kit. Så jag tänkte att det kan vara roligt att använda igen. Sedan så skar jag ut då så att jag har en del. Så att jag får liksom som en lila ram eller matta runt om.
Och sedan en del som jag skar ut med i akvarellpapper. Och här använder jag watercolor akvarellpapper då från Tim Holtz. För det tycker jag är bäst faktiskt. För det är kritvitt och jag tycker att det blir snyggast på det. Och sedan så använder jag VersaFine här eftersom att jag ska färglägga med vattenfärg, alltså akvarellfärg i det här fallet. Så jag tog fram två olika paletter. Här har vi en från Altenew som har väldigt fräscha, fina, poppande färger. Passar perfekt på blommor tycker jag. Och sedan så tog jag en palett från Prima. Och där är det lite mer, vad ska man säga, nedtonade färger. Men också några pastell. Jättefina. Och det blev så att jag valde ju lila såklart. För det skulle gå i lila. Och jag tror att det här är hortensior, va? Och jag tänker att jag gjorde så att jag la på ett lager med vatten. Och sedan la jag på lite mörk lila längst ner. Och sen lite ljusare så det får graderas liksom nerifrån och upp. Och sedan så la jag till lite rosa som ni ser alldeles strax också här. För att det ska se ut lite grann som highlights. Alltså jag tänker att det solen träffar. Där liksom solen strålar träffar de här blommorna. Och hörni, jag har inte använt akvarellfärg på flera, ja det är nog mer än ett år tror jag. Men det var faktiskt jättekul. Och här så såg ni att det flöt ut på den andra blomman. Och därför så tänkte jag direkt så här att det här behöver inte bli något jätteperfekt. Utan jag bara leker för att det är kul. Så att jag gör samma sak med den gröna färgen, att jag använder en mörk och en ljus som ni ser här. Och sen så lät jag det bara graderas. Jag lät det bli lite galet så att säga. Och jag tycker att det är lite skärmigt faktiskt med just akvarellfärg. Att det får fejda ut lite grann i det vita. Det behöver inte vara precis innanför linjerna. Men det är jag kanske. Men så valde jag att det här kortet skulle bli. Och sedan så valde jag också att sätta den här lila ramen tillsammans med mitt stämpelmotiv i mitten på den här kortbasen. Så att jag fick så mycket vitt som möjligt runt om. Och som du kanske såg så skvätte jag lite svart färg också. Jag älskar ju färgstänk och jag tänkte att det passade bra här. Sedan så tog jag fram några sådana här thickers och valde till slut ut de här svarta. Och då valde jag Dream Big. Och de är ju lite utpoppande. Så jag tänkte att det blir bra på det här stilrena kortet. Och de här kommer från American Crafts. Sen så tyckte jag att det var någonting som fattades. Så att jag tillade några sådana här enamel dots i vitt från Altenew. För jag tänkte att det skulle passa bra. Och som sagt, det här kortet var ett akvarellkort. Det var lite fejdat. Det var inte helt perfekt. Men jag tyckte ändå att det blev lite charmigt, om jag får säga det själv. Och det var väldigt roligt att leka med lite akvarellfärg igen. Det måste jag göra lite mer ofta. Och jag tyckte också att det här svarta stänket i bakgrunden med stickersbokstäverna gjorde att det bröt av lite grann från det här lila och vita. Och det var andra utmaningen, hörni. Nu är det dags för en julutmaning. Och det var ju att göra det här julkortet. Och det man skulle göra då var att utgå från det här kartstocket. Och jag hade ju fått craft, en del hade fått vitt. Och jag använde min scoreboard här för att kolla hur de har bigat linjerna. Och de hade bigat på en inch och därför fortsatte jag att biga på insidan då en inch till. För att jag tänkte att det här skulle bli som ett dragspelskort. Jag vet inte riktigt hur jag ska kalla det. Och sedan så drog jag några gånger till på de här vikta. Eller de här bigade linjerna så att jag sedan kunde vika ihop det enkelt. Och som ni ser här så visar jag lite mer tydligt hur jag gör. Jag viker in det på nedersidan då. Först uppåt och sedan så blir det ju neråt. Och sedan så blir det uppåt igen. Så ungefär som ett dragspel. Och det gör jag på andra sidan också. Och det här ser ju nästan ut som ett bridge card. Men det blev inte något sånt. Utan jag tror att det var Jennifer McGuire som hade gjort ett liknande kort. Och då hade hon satt ett motiv eller någonting sånt på framsidan. Där jag kommer att sätta min text. Så att kortet både kan stå upp men också fällas ner olika i ett kuvert. Så här har vi i alla fall min färdiga kortbas. Och nu var det ju dags att börja hitta mönsterpapper som skulle kunna passa till det här. Och som du ser där så valde jag det här mönsterpappret i blått med lite vitt och lite röda toner. För att jag tänkte att det skulle passa bra här. Så först så behöver man en mönsterbit som passar då i botten. Och här var det ju färdiga mått redan så att jag gick ju efter de måtten som var på det här kartstocket. Och sedan så behöver man bara två strips till. Så väldigt enkel kortvikning. Och den sätter man då på framsidan på det här dragspelet eller vad jag ska kalla det. På båda sidorna så här. För att de andra sidorna kommer inte att synas utan det är bara på
på fram till det behövs. Och sedan så använder jag den här, Warm Fuzzy Hugs, och den kommer från Mama Elephant och är en dice. Och sedan så skar jag ut det då i guldpapper. Och som dekoration använder jag det här blocket från Studio Light med härliga djur. De är hur söta som helst och det finns jättefina papper som ni ser här också. Juliga med lite julgranar, olika djur och ja, lite blandat. Men jag valde i alla fall ut det här mönsterpappret och det är från samma block. Och som vanligt, som jag sa tidigare, så inkar jag in kanterna för att markera och för att tona ner färgerna lite grann. Det blir både en nedtoning men samtidigt så poppar en del av färgerna tycker jag. Och här får man ju tänka då när man använder flytande lim som jag gör nu här, att har man ett väldigt tunt papper så kan ju limlinjerna synas igenom. Men det här fungerade utmärkt att använda lanfanlim till. Och sedan så fortsätter jag bara att limma fast min bakgrund och sen de här två stripsen. Och som ni ser också så mäter jag ju för att se lite grann med ögat så att det blir hyfsat rakt i alla fall. Så att nederkanten kommer på samma på alla tre. Så det är väl något man får tänka på så att det blir lite mer, vad ska man säga, harmoni i kortet. Och sedan är det dags att limma fast texten. Och det här var ju väldigt enkelt. Man limmar ju bara på utsidan som ni ser här. Limma absolut ingenting på insidan för då kommer det att fastna i bakgrunden och det vill vi ju inte. Här var jag lite osäker om det här skulle fungera för att jag tyckte att det blev lite, vad ska man säga, flappigt. Men det jag gjorde var att trycka ordentligt och sedan så tog jag också några askar med smyckes, alltså smyckesaskar som är lite extra tung. Och sedan så la jag det över och sedan så lät jag det torka en bra stund innan jag fortsatte att dekorera. Och som sagt, i det här blocket så finns det färdiga cutouts så att man bara klickar ut dem. Och det är ju hur smidigt som helst att man inte behöver klippa i pappret. Och jag valde ut den här söta lilla, det är väl en kanin eller hare som står där. Och sedan en liten varm choklad och några sådana här blomstänglar bara. Och hade jag valt att liksom, hade jag format det här kortet från grunden, då hade jag gjort lite mer än en inch. För att det är väldigt lite att dekorera som ni ser. Utan jag hade kanske tagit 2 inch så att jag hade mer på varje sida att dekorera. Och om man vill också så kan man ju dekorera med ett stort motiv där jag har min text. Och så kan man ju ha någonting i bakgrunden, det gör man ju precis som man vill. Och tanken här då är att man kan skriva sitt meddelande på baksidan till mottagaren. Och som jag visar här så kan man alltså trycka ner det i ett kuvert och sedan när man tar fram det så står det så här. Och jag tänker att det kan ju vara roligt under, vad ska man säga, juletiderna. Att om man får ett sånt här i brevlådan så kan man ha det framme under jul. Så att det är också en rolig idé. Så blev min utmaning i alla fall, den här julutmaningen. Och nu är det dags för bonusutmaningen. Och här har jag använt ett stämpelmotiv från Yes Ink. Jag älskar hennes monster. Det är bland det sötaste jag vet faktiskt i stämpelväg så. Och sedan så för att göra lite mer, vad ska man säga, inramat så använder jag också en svart penna och bara rita linjer så här runt om så att jag får en ram. Och jag har färglagt det här monstret också med mina Copic. Och här så skulle man göra ett kort som passar till en blomma. Så att det ska ju absolut inte vara tjockt utan det skulle ju rymmas i det här lilla minikuvertet som vi fick. Så jag valde ett sånt här prickigt grönt papper och sedan så la jag till en grön sytråd för lite extra detalj. Och jag var noga med att försöka dra i sytråden så att den liksom inte försvann bakom motivet. Och som ni ser här också så har jag ju foam tape på baksidan. Och det är för att det inte ska bli alldeles för platt men ändå inte för högt för det här kuvertet. Och det här är ungefär som ett sånt här minikort som man kan få när man köper en blomma, när man får en blomma. Och sedan så skulle man skriva någonting på baksidan och då skrev jag kram, du är bättre än godis. Nej hörni, jag skrev inte det utan jag stämplade det och de här texterna kommer från samma stämpelmotiv som det här monstret. Och om jag minns rätt så kommer det också från, är det förra årets julkalender tror jag. Jag älskar hennes julkalender, de är så söta de här monstren. Så det här kan ju vara jätteroligt att ge till någon som behöver någon extra uppskattning så. Och det var mina färdiga utmaningar hörni, hoppas att ni inte är allt för trötta, jag hoppas att ni har blivit inspirerade. Och jag ser fram emot nästa utmaning. Jag tycker det här är jätteroligt. Utmana sig själv. Kanske fundera på ett annat sätt än vad man annars skulle ha gjort och så vidare. Hoppas att du uppskattar de här videorna. Och som jag sa i början, prenumerera jättegärna på min kanal om du tycker om det jag gör för att stötta. Och sedan så hoppas jag att vi syns här i höst och vinter. För jag har tänkt ladda upp så mycket som möjligt som det bara går. Här har vi i alla fall de färdiga projekten. Lite extra bilder så ni kan se lite mer. Jag är jättetacksam för att du är här, jag är jättetacksam för att du har tittat på den här videon och jag blir jätteglad för det. Du får ta hand om dig nu,
Var rädd om dig och så ses vi i nästa video helt enkelt. Ha det bra så länge. Hej då!